Skogsfreda. En podcast från Skogsforum. Välkomna till Skogsfreda, avsnitt 46. Det är den 29 januari idag, Torbjörn. Ja, sista januari-podden. Jag har redan gått en månad utav det här året också. Ja, januari gick ganska fort ändå. Jag gjorde det. Ja. Men nu är det vinterband där. Ja, det kan man väl säga. Vi pratar på vägen ut här nu att det är ganska så stor skillnad mellan dig och mig just nu. Och det är lite udda. Ja, står ju snö här. Ja, här har kommit, det är jätte, om du jämför med hur det ser ut norröver så är det inte mycket. Men det är ju ja, kanske 15 centimeter här i Jönköping. Och igår var jag söderut och där var det ju ännu mer snö när man kommer neråt södra delen av centrala Småland här. Ja. Ja, väldigt spännande. Vi har ju barmark, men minus 13 istället då. Och faktiskt strålande sol, så det är ju väldigt, väldigt fint, men lite kallt idag. Ja, men det blir ju fina förutsättningar i skogen då, med lite kärle och fina skridskoisar. Ja, och får absolut. Frysa utan snö. Ja, och här i mina trakter just nu så finns det ju inga problem med föret i skogen, utan nu ska det avverkas så kan man nog välja i princip vilken mark som helst snart. Ja, ja, det är inte varje år det ser ut så. Nej, det var länge sedan faktiskt. Ja, det gör det. Så ja. Ja, spännande. Lite vinter, men vi får se nu. Det ser ju rätt stabilt ut i alla fall, så det kanske får vara kallt ett tag då. Det är ju, jag tycker det är bra att gå åt en jävla massa biobränsle i fjärrvärmeverken nu. Nu eldas det för fullt, vet du. Ja, det är fullt. Tömmer det avläggena. Full speta. Och flodarna fryser. Ja. Alla utom rapportflodarna. Ja, de håller igång. Där hålls det igång. Idag var det ju fullt blås på rapportflödet. Ja, vi tänkte snacka lite om det idag. Skogsbolagens bokslut för 2020 börjar ju trilla in i en stridström. Ja, idag var det SCA, Stora Enso och Billerud Korsnäs och rapporterade alla tre. Ja. Du har lagt upp trådar av några av dem. Ja, visst. Så, stora. Ja, så lite trender som verkar. Jag kan vara färgad utifrån mitt sätt och se på skogen och fram och tillbaka. Men jag tycker mig se lite större trender utifrån boksluten. Jag vet, vi får se om du håller med. Men jag tycker att sågade trävaror är allt mer populärt. Ja, det har ju varit, verkar vara rätt stabil ekonomi kring det. Det har varit prisökningar sista kvartalet. Ser väldigt bra ut för de som har trävaruverksamhet. Ja, Stora Enso tror jag har positiva effekter av att de är tidigt ut med KL-trä. De rapporterar ju att bara under fjärde kvartalet så hade de levererat till 650 olika byggprojekt runt om i världen. Eller i alla fall i 21 länder tror jag. Ja. Och då pratar vi inte enfamiljshus, utan då är det lite större grejer. Ja, så där kan vi nog snacka om boom. Ja, jo, men det är ju intressant. Det ska bli väldigt intressant att se när Holmen kommer sen. För Holmen har ju också, i och med Martinsson nu, så har de ju också ganska mycket förädlat det. Ja, absolut. Så är det. Ska vi prata om någonting som är tvärt emot i så fall, så är det ju faktiskt tidningspappret. Om vi tar det, om vi använder det ordet för alla typer av... Ja, tidningar. Grafiskt papper. Oh, det är det. Rakt ner i källaren. Ja, oh, det är det. Efterfrågan har minskat, omsättningen har minskat. Jag vet inte om det var stora adress, ja, men någon som har minskat med 25% 2020 jämfört med året innan då, i omsättning. Ja, jag vet, det säger en hel del. Jag vet inte om jag tog i när jag skrev om Stora Enso nu i morse, men jag skrev någonting om, i stil om att om 10 år så vet vi nog inte ens vad tidningspapper är. Det kanske blir sådana här ringskivorna på telefonen. Sätt dig i händerna på en tonåring idag. Då vet inte hur man ska bära sig åt. Va? Lite så. Ja. Jag kikar på en annan sak som har bäring till det du säger. Just om det här med trä. Hur stor andel av omsättningen som bolagen har som kommer från träsidan. Och Stora Enso har bara 16%. Men nästan lika stor andel av vinsten kommer från trä. Ja, visst. Tittar du på SCA som rapporterar idag också, så har de 34% av omsättningen, men bara 14% av vinsten kommer från trä. Mm. Så antingen tjänar SCA bättre på andra saker, eller också så har de för låg förädlingsgrad på trät på något sätt då. Ja, jag tycker man kan läsa ut det. Det är väl ganska vanskligt att ge sig in och säga att det är si eller så, men man kan ju alltid teorisera lite över det. Ja.
Och jag vet inte, det är väl ganska mycket tall som SCA sågar i sig. Ja, kanske. Ja. Jag vet inte om de har vikt mot Egypten. Då finns ju ett skällsord för det virket till och med, va? Ja, man brukar prata om kamelkvinta. Men SCA måste väl ha ganska mycket bra kvalitet på trävarorna också. Men tallen är ju så här, Cetra har ju mycket tall till exempel. Och det går ju lite sämre än sågverk som har mer gran. Så längre söderut har ju sågverkna generellt mer gran, för att det finns mer grantimmer än talltimmer. Ja, ja visst. Men sen så tror jag det finns en väldigt stor andel utav, om du ser till vinsten, så är det ju vart de viktar sin marknad när de säljer det vidare. Ja. Och där tror jag Stora Enso har gjort det ganska bra. De har ju sett en ökning i USA och de skeppar mer till under 2020. Och troligtvis har det gett större intäkter. Ja, och sen just att de är hårt på förädlingssidan. Och det driver, vi har pratat väldigt mycket om det med KL-trä, men alltså det blir ju en helt annan försäljningskedja. Ja. Alltså man jobbar direkt mot stora slutanvändare utav produkterna istället för att man har en massa mellanhänder. Ja. Jag brukar åka förbi gamla riksettan, som man säger, den gamla E4-an som går förbi, som inte går efter Vättern när man åker upp åt Grännahållet där. Då åker man förbi ett ställe där det ligger någon form av hyvleri. Jag tänkte att jag skulle åka in dem. Det kan vara rätt intressant att se vad de gör om man blir insläppt och de visar. Och där står det virkespaket ifrån i stort sett, ja, jag har ingen aning, men en fjärdedel av landets sågverk kanske. Det är otroligt många varumärken på de virkespaketen. Ja. Och de sågar ju inget själv, utan de tar ju dit trävaror ifrån någon annans sågverk och sen levererar de ju uppenbarligen någon form av produkter till sina kunder. Då. Mm. Och alltså, det är en mellanhand som hanterar någonting, och det är väldigt intressant tycker jag. Frågan är vad det är för kundvärden de skapar som inte ett sågverk själv skulle kunna skapa då. Mm. Är det att sågverken inte kan hantera enskilda kunders behov med brett spektra av produkter eller vad? Jag tycker det är jätteintressant. Nej, det är nog bulken som spökar, tror jag. Ja, jag tror att det är lite grann så. Ja. Att man har för stora volymer också. Ja, det volymtänket är alldeles för starkt. Det kopplar ju ihop lite faktiskt, men vi kan ju nämna det. Vi har inte fått några kommentarer på den tråden, men jag hittade av en slump en rapport som visar på lite inblick i Sveaskogs motsvarighet i Skottland. Ja. Det var ganska intressant. FLS heter ju de som sköter om de statliga skogarna i Skottland. Ja, de hade ju rejäla träplanteringsprojekt på gång där. Ja, de ska ge med 25 miljoner träd nu under 2021. Och var på sån mark som inte var skogsmark, alltså skulle man tillföra skogsmark, skapa ny skogsmark på det sättet, eller var det plantering på efter avverkningen? Nej, det var en mix, tror jag. Ja. Men det som var kanske mest iögonfallande, det var ju att de hade köpt in 250 mil stängsel för att stängsla stora delar av det här de ska plantera. Ja. För de har sådana problem med klövvilt. Ja. Men det var också intressant att läsa lite vidare, för det är alltså motsvarigheten till Sveaskog, och de har ju varit en liten annan variant. De har gjort en affär av viltkött från klövvilt. Ja. Okay. Så de planerar väl att avliva 30 000 tror jag klövvilt och sälja som viltkött då under 2021. Ja. Och räkna intäkter på det. Det kunde vara intressant om Sveaskogs älgstek i frysdisken kanske. Ja. Det är ju bra förädlingsvärde på de grejerna. Ja, men jag tycker det verkar skitsmart. Ja. Och sen så har du ju en sak till. De hade alltså riktat in sig på specialsortiment på timmer. Så det var bara att höra av sig till FLS om du var på jakt efter någon mast till någon gammal träbåt till exempel. Då fixar de det. Okej. Okay. Ja. Och jag tror att de har ganska bra affärer där. Ja. Ja, kanske på något. Det innebär för virkeköparna på Sveaskog som köper virke externt kanske få skola om sig till jägare istället då. Ja. Jag tänker inte ha något emot det heller. Nej, det tror jag faktiskt inte. Yrkesjägare. Ja. Det blir... Och när vi ändå pratar jakt så får vi ju nämna att vi har haft en rakettråd på Skogsforum under veckan där vargen engagerar något hejdlöst. Ja, det gör den. Ett nytt vargrevir i södra Sverige. Det är faktiskt, jag hade ju kunnat se ett vargspår där jag står här i princip, att de är ju sträcker sig ju ner mot Jönköpings västra delar, det här reviret i stort sett. Då. Ja, jag klappar precis en här om du undrar. Ja, du har gott om det. Nej, men det engagerar, och det är ju när vargen kryper söderut så
är det ju fler personer som blir berörda på något sätt också kanske. Andra personer som inte är vana. Ja. Som inte har behövt stått ut med vargen tidigare, om man ska använda den beteckningen. Nej. Nej, men det märks. Vi har inte debatterat någonting. Jag la ju upp det som en nyhet, men det märks ju att det engagerar ju något hejdlöst med varg. Alltså, du har två olika läger. Du har troligtvis, om man ska generalisera, så har du skogsägare som inte jagar på Skogsforum. De är ju kanske för vargen då. Och sen så har du skogsägare som jagar. Jag tycker det var ganska bra och välbalanserade inlägg, just att de letar efter den här balansen då. Ja. Mellan viltskador, varg kontra skogsproduktionen. Ja. Så det är intressant, vi länkar in den tråden. Ja, det är det. Och det svåraste, balansen är kanske inte i skogen heller, utan den är väl för den som är djurägare som har betesdjur. Får framförallt, och det är väl det som är tuffast och svårast. Ja. Här nere och i norra Sverige så är det väl renskötarna som har mycket bekymmer. Det får inte vargen vara riktigt i det området där det finns ren. Nej, nej, men då får ju konvertera. Tar du fåren så då är det ju bara att de börjar köpa avkommor från Värmland. Vi pratade ju med Tondemål om det när han var uppe här sist. Men någon som har stålull eller? Ja, precis. Vi körde ju stålull här. Så det är ju... Ja. Får som är anpassade för vargdrift. Ja. Man byter ut fårorna mot något större som inte vargen rår på. Vi har bison också istället. Det finns det faktiskt här uppe efter Vättern någonstans. Någon som har Vicente eller bison i en liten farm. Uppåt Johållet här. Jaha, det var ingen skotarförare då? Nej, det var ingen skotarbison. Nej, okej. Okay. Men bison har vi skrivit om, skotarbison har vi skrivit om. Inte den här veckan som gick, utan var nog förra veckan. För då ja. Sammanställde jag lite statistik över skotarmarknaden i Sverige 2020. Ja, precis. Vi missade det i förra podden. Ja, vi hade så mycket att prata om då, men nu är det lite luft i programmet så vi kan väl nämna det. Ja. Den svenska skotarmarknaden, det är väl lite som en gummisnodd, att man har dratt i den i flera år och nu kom liksom snärten. Och... Ja, precis. Det finns en eftersläpning som är ganska stor. Ja, det är det. Och det har ju varit... Bra sug i skogsbruket i Sverige, stor avverkning, stor volym, och då sliter man maskiner och behöver byta ut. Och många har lagt ordrar, men få har fått maskiner, eller inte lika många i alla fall. Nej, jag tror du ska vara glad om du får en maskin inom ett år. Ja, så har det ju varit i alla fall, men så är det nog kanske inte nu då. Nej, inte just nu, men om vi säger de som är beställda under 2020 så har det nog varit lite åt det hållet. Ja. Men nu 2020 så var det ju, och framförallt så var det John Deere och Ponsse som hade förmåga att leverera mycket maskiner på den svenska marknaden. Mm. Och kunde liksom banka ut sina orderböcker i princip då, och få ut maskiner. Och det gjorde ju att totalmarknaden steg upp till 451 maskiner skotade 2020. Rekord. Och det är så många. Ja, det är på 2000-talet i alla fall. Mm. Jag tror går du tillbaka i tiden och tittar på när det såldes Rottne Blondiner och Ös minibrunetter och annat, så då kanske jag såg det fler skotare, för de hade inte riktigt samma kapacitet som de har idag då. Ja, men det är frågan för. Jag tror nästan inte det. För jag tror inte. Skogsbruket var på ett annat vis då också. Då var det ju inte samma stordrift. Det var inte stordrift. Samma avverkningsvolym. Nej, nej, var det inte. Så jag tror att det kan vara ett rekord då. Ja, det kan det vara. Och sen så tar vi med skördare då. Så det finns ju ingen statistik för skördare, men om man tittar på finska uppgifter, i Finland finns det statistik, och i Finland så registreras det lika många skördare, till och med lite fler skördare än skotare. Mm. Och jag skulle gissa att det är rätt likt här i Sverige. Så att det kanske är ännu fler, det kanske bort mot 500 skördare som har gått ut då. Mm. Så det närmar sig 1000 maskiner, kortvirksmaskiner på ett år. Det är ju en jättemarknad. Ja, precis. Vi pratar om 3-4 miljarder i maskin försäljning på den svenska marknaden, bara maskinerna. Yes. Det är häftigt. Men Ponsse och John Deere, de har lyckats fått ut maskiner, och det gör att de har ökat sina marknadsandelar. Då. Tittar man på Komatsu och Rottne så har väl de fått ut ungefär lika många maskiner som de brukar, och det gör ju då att de har minskat istället. Då. Ja. Och sen är det ju intressant att se Ekolog. Vi skrev ju mycket om det under fjolåret. De gjorde ju en fusion med Gremo och gör Ekolog-maskiner av alla Gremo-maskiner. Och sen så fick de även in SP nu i bolaget. Och jag var faktiskt nere i Småland här och tittade på den första, om vi säger Gremo-skördaren med gul färg, kan man kalla det för då. Ja. Som var ute hos en entreprenör där han hade kört en vecka.
Ja. Ungefär. Så att, och det är ju den som heter 1058 som de presenterar i 2019-2020. Ja. Som efterföljare till den lille. Yes. Och det är ju lite grann som att komma till en annan värld. Den här delen av Sverige för många entreprenörer skulle ju känna sig lite främmande, tror jag. För här träffar jag en entreprenör som kör på timersättning, timtaxa istället för kubikpris. Ja. Gallra, första gallring. Och mellansonsfällning. Ja. Det är inte varje dag man hör talas om det nu för tiden. Nej, det är det inte. Absolut och, inte. Men jag tycker det är ju väldigt spännande i den här tiden. För om vi pratar på... för det är ju första gallringen, sa jag, som du var ute i år. Ja, det var första gallringen. Ja. Och det är ju i princip 100% massaved då. Och vi har ett väldigt lågt massavedpris. Då, ja. Det går inte riktigt ihop. För tar du mellansonsfällning och timkörning så tror jag att du måste ha ett massavedpris på upp mot en 400 kronor. Ja. Men det kan vara så att det låg i det här häradet också. Va? Det här var ju ett sågverksbolag som har köpt avverkningen och som entreprenör sa att de är intresserade av att ha så mycket kvar som växer vidare till timmer. Ja. Och det var väl det är väl sådana markägare de hittar då som har samma åsikter eller som delar den visionen på något vis. Då. Ja. Nej, men det är ju superintressant. För då har vi alltså i nutid i så fall bolag som betalar kanske 400 kronor fubben för massa ved. Ja, jag skulle inte hålla det otänkbart. Det är ju skitintressant i så fall. Ja, ja. Och det är ju ett bolag då som inte själv förädlar en massa vid. Nej, det gissar jag att de har kanske gjort bra avtal. Ja, det kan ligga någonting i det. Att det de lever på gamla avtal. Ja, de lever på gamla avtal, men då är det ju tråkigt för massabruket antagligen. Då blir det dyrt. Ja. För att, när det gäller massaved så det verkar ju inte det vara något pristryck uppåt kan man inte säga. Samtidigt har de nog svårt att sänka priserna mer också misstänker jag, för då kan de nog börja halta betänkligt. Ja, nej, men det är ju som vi har sagt här i podden nu, vi har jobbat stenhårt med under hösten att vi ska inte fokusera så jättemycket på massavedpriset egentligen heller. Nej. Det kan bli aktuellt först när det kommer över 400 kronor. Ja, ja. Ur ett lönsamhetsperspektiv. Ja. Sveaskogs rapport, där hade de ju dratt en kurva och förväntat massavedpris och den pekade upp mot 600. Då var det väl en bit fram i tiden, men de hade ju höga förväntningar. Ja, nej, men jag tror inte det var sammanslaget då? Alla sortiment? Ja, kanske det var. Ja, för mig att det var det, men jag ska låta det vara osagt. Men vilket prisökning då? Ja, det tror de stenhårt på. De har tagit fram linjalen och så har de bara dragit upp den i linjalen. Där är det barfri ökning. Ungefär som att man ritar delstatsgränser i USA om man tar fram linjalen. Ja, lite så. Lite så. Ja. Nej, men för timret är det ju sug efter och timmerpriserna har ju justerats upp. Och det kan man nog som skogsägare göra bra affärer om man har lämpliga slutökningsposter idag. Ja. För nu går nog sågverkerna som mycket det bara går. Och lite till. Ja, det skulle jag tro. Där finns det ju betalningsvilja vad det verkar. Riktigt bra. Och det var ju lite... Man har hört när man har pratat lite med skogsägare och skogsfolk runt omkring också att det finns... verkar finnas bra med premier också just nu. Det gör det nog. Ja, det känns så. Så... Det kan nog vara värt att kolla på om man har någon post. Absolut. Och minimalt och med körskador. Om man lyckas få det precis nu också då, när det är i alla fall här uppe då, i Värmland där det har i princip kärle ner lätt någon halv meter. Ja. Då kan det vara riktigt gynnsamt faktiskt. Ja, det har inte varit mycket snack om avverkning av barkborrevirke på ett tag tycker jag. Det håller det på liksom att... Förtränger man det när det blir inte och annat, eller? Ja, det tror jag nog delvis. Men sen så, jag vet inte vad mycket som går fram i skogsbruset. Men det var ju någon rapport som kom om granbarkborren som jag tror inte vi skrev om det på Skogsforum ännu. Utan vi har nog bara läst. Jag har bara läst det. Men, SLU, eller? Ja, det var väl SLU. Och där kunde de se när man går tillbaka och tittar på data på tidigare barkborreangrepp så har du treårsintervaller. Du har alltså en puckel, precis som vi pratade om den här covid-spridningen nu, så har de alltså en treårspuckel. Och sen så sjunker den oavsett hur mycket gran eller hur torrt det blir. Ja,
Okej. Okay. Lite deras del. Så då kan det ju faktiskt vara så att vi är på väg ur det här barkborreangreppet som börjar 2018. Vi kan väl hoppas i alla fall. Det är bara att hålla tummarna, men risken är ju, jag tror att det är väldigt väderberoende, för att ja. Vädret verkar påverka mer än vad forskarna tror. Ja, jo. Eller har trott i alla fall. Ja, det förvånar mig att de har skakat fram så mycket data, för det verkar ha fattats väldigt mycket data om barkborreskador tidigare. Ja, vi kanske ska ta och aktualisera den frågan. Men jag har ju märkt när vi har skrivit om barkborre nu under vintern, säger vi, runt jul och fram till nu, då har det inte varit något diskussionsämne att tala på. Det är ganska svalt just nu. Men vi får väl ta upp det sen när det börjar värma på i vår här, kanske. Ja, det är när det börjar på, och när de börjar flyga igen, då det blir aktuellt. Ja, absolut. Väl, ja. Nej, men det är ju, det är lite dubbla budskap också, för Skogsstyrelsen sa ju något sammanhang att man skulle inte avverka träd som var döda, och bättre att de fick stå i vinter, för det gör ändå ingen nytta. Och ändå här nere i södra till exempel, de vill ju gärna rekommendera att ta ut skadade träd i alla fall, för att man får ut av barkborrar då. Så att det är väl lite spridda. Och sen visar väl någon form av inventering som vi skrev om tidigare då, att många, 7 av 10 skadade träd blir kvar. De kommer aldrig ut överhuvudtaget. Nej, det är nog så. Jag tror att det är ett jättearbete alltså, att lyckas med det. Så det ja. Och då blir det ju mer att naturen får ha sin gång. Ja, men lite så. Så är det ju faktiskt. Ja. Men vi får ju fortsätta fokusera på den frågan nu när vi börjar närma oss en vår. Så får vi se. För det är nog som du säger, skulle det bli torrt och varmt så finns det nog stora risker för grova angrepp även i år. Ja, den så lever får se. Men nu är det ju vinter i alla fall, någon vecka till förhoppningsvis, här får vi se. Januari är snart slut. Och det innebär vad då? Jo, det innebär att vi har nyhetsbrev på måndag. Ja, någonstans i det häradet drar vi på. Igen, nyhetsbrev. Ja, men det blir roligare och roligare att skicka nyhetsbrev, för det går faktiskt väldigt bra. Vi har ju väldigt, väldigt många som läser våra nyhetsbrev. Ja. Otroligt många. Ja. Och jag tittar nu, jag kommer inte ihåg så jag nämner inga siffror, men vi hade ju rekord i öppningsfrekvens som det heter, alltså sådana som har. Ja. Nu det är var sista mycket, brevet. Mycket virkespriser och lönsamhetsfrågor var det förra nyhetsbrevet. Ja. Så ja, nej, men håll utkik efter det, för det kommer alltså troligtvis måndag då. Ja, och det går ju ut till alla som har ett registrerat konto, alla som har registrerat sig som medlem på Skogsforum, och det är ju helt gratis att göra det. Gratis och spamfritt. Det enda man får är det här nyhetsbrevet en gång per månad då. Ja, precis. Och det skulle jag inte vilja klassa som spam, för det är ju faktiskt läsvärt. Ja, vi tycker det i alla fall. Ja, vi tycker det i alla fall. Och alla som inte har kryssat i att man inte vill ha nyhetsbrevet, de får det här. Och det är väl idag, vad kan det vara, 47 000 eller någonting som får att det går ut? Ja, bort emot. Vi har passerat 51 000 registrerade konton här och dagen och någonstans där kring. Så det är ju kul. Ja, jättekul. Det växer vidare. Absolut, så det ger vi oss inte. Nej, och överhuvudtaget så vi märker att det är högsäsong, det är jättemycket trafik. Vi snittar ju över 12 000 webbläsare per dygn, gör vi ju varje dygn och är upp och nosar på högre. På söndagar och andra dagar när vi har våra pikar. Ja. Så det är, skogen är het nu. Ja, absolut. Det är jättekul. Och detsamma gäller ju faktiskt podden här också. Den här växer ju det är ju smått galet egentligen att folk i sån omfattning vill lyssna på oss, men det är ju kul. Ja, inget bättre för oss. Våran ad hoc-podd här på en fredag. Det kan bli vad som helst. Det kan bli vad som helst. Ja, på tal om ad hoc. Och som vatten. Ja. Det tänkte jag, det måste vi faktiskt ta med i den här podden nu på slutkvisten här. Jag la ju upp en tråd utifrån en kommentar som Sverker Lidén hade gjort på Dagens Nyheter. Ja, just det. Mm. Den kommer vi att länka in, för den har fått ganska så bra genomslag. Ja, den har fått. Det var väldigt mycket. Jag har läst en del debattinlägget av honom. Han är ganska välformulerad och vågar säga saker som är rätt kärnfulla och ganska träffsäkra, tycker jag. Ja, och kalla honom vass är nog nästan underdrift, va? Ja, jag tror det. Han är nog inte de vassaste pennorna i den här sektorn i alla fall. Ja. Men vad var andemeningen i den här kommentaren då? För det var ju det som lockade.
Ja, men det var väl lite grann att alltså skogsägarens intresse kontra industrins intresse handlar ju ganska mycket om. Alltså det är ju skogsindustrin och staten som har drivit upp mycket av den skogsskötten som man får kritik för idag. Var väl en del av andemeningen om inte jag minns fel. Jag tror du kommer ihåg bättre. Ja, jag tror jag skulle nästan vilja dra till med en gammal Bagrön-låt som Staten och kapitalet. Ja. Tycker jag han är inne och skriver om. Det är ja. Ganska intressant text, för han menar ju på, han har ju någon form av bild av att staten och skogsbolagen gjorde gemensam sak någon gång på 70-talet och har arbetat för ja, vad kan man säga, högre uttag och lägre virkespris. Mm. De sålde skogsägarna på 70-talet och sen dess så har det bara gått ut för. Ja. Så där, då förstår ni att vi sa att det var vast, va? Certifieringen såg han som bolagens sätt att kontrollera liksom den marknaden också. Ja. Att man lägger över naturvårdsansvar på skogsägare som skogsägaren inte har bett om och kanske inte någon annan äder, utan man gör det i ett marknadsperspektiv på något vis då. Ja. Jo, nej, men det är väldigt intressanta spaningar som, ja. Och vi länkar in den tråden så vi kan länka in den, för den är bra. Jättegärna diskutera vidare. Ja, och jag kan ju gissa att utan ha kollat så skulle jag kunna tänka mig att det blir ganska mycket natur och miljöfrågor i nyhetsbrevet, för att det har varit väldigt hett de senaste veckorna, både den här och förra veckan så har det skrivits mycket, och det är väl olika skäl till det. Jag ser den här filmen som skyddar skogen och Naturskyddsföreningen. Ja. Eller, nej, Greenpeace skyddar skogen. Eller vad? Ja, just det. More of everything tror jag den heter. Ja, och allt kokar ihop någonstans, den här konflikten av hur mycket kan vi avverka, vad ska vi göra med virket och vad liksom, och där har man i ena änden har man ju någon slags icke-skogsbruksföreträdare som ju helst inte vill se något skogsbruk allt, utan allt ska vara, man ska skydda allt utan att man tänker inte så mycket om vad får det för konsekvenser då. Mm. Och så har man i andra sidan har man de som absolut inte vill röra pågående virkesflöden och riskerar att virkespriset blir högre på grund av att man minskar avverkning och annat. Och som du brukar säga, mitt i skottfältet står skogsägarna ser förvirrade ut då. Ja, men jag tycker den bilden kommer fram mer och mer. Tyvärr får jag lov att säga. För det är ju faktiskt så att det blir så polariserat, så du har liksom två starka ytterligheter och någonstans i mitten finns både skogsägaren och sanningen troligtvis. Ja. Men skogsägarens organisationer är inte där, utan de är ju i den andra skyttegraven ihop med industrin. Ja. Man ska vara lite elak. Så är det ju. Du är. Då var vi där igen. Då var vi där igen, vi var tvungna. Ja. Det är bäst vi slutar innan jag spår ur här, Fredrik. Ja, nej, jag tänkte, ska vi nämna någonting om, vi har ju haft en annan ganska stor sak som jag tänker, vi kan inte lämna det helt oberört. Det är ju att vi har ju faktiskt sökt en tjänst till Skogsforum. Ja, du vågar prata om det. Ja, det tycker jag, vi måste nämna det. Ja, det är inte så långt bort att lätta på locket tror jag, men... Nej, men det har vi spenderat ganska mycket tid nu i veckan och vi har fått in många ansökningar och vi har tyvärr inte hunnit svara på alla. Nej. Så lyssnar du på podden och har skickat in så får vi nästan be lite om ursäkt för att vi inte har hunnit med det. Men ja. Det kommer. Nästa vecka. Ja, absolut. Börjar vi svara. Ja, det är fantastiskt vilka respons det har varit på det. Man blir förvånad faktiskt. Ja, du har haft mest koll, men vad mycket kan det ha varit? Vågar du drista? Ja, det är nog mer än 30 som har på ett eller annat sätt hört av sig. Ja. Och intresserade. Ja, superkul. Så att det är som alltid, när det finns mycket att välja på så blir det svårt. Ja. Men kontentan, det övergripande är det ju att vi tror oss ha ganska mycket spännande på gång nu under året. Det kan vi garantera. Ja, jag garanterar. Att vi har. Så, fortsätt att lyssna och fortsätt att läsa. På både Skogsforum och nyhetsbrev så kommer det nog bli väldigt spännande, tror jag. Ja, du får spänna på dig skridskorna så tar jag skidorna så tar vi en helg här och önskar alla en skön vinterhelg helt enkelt. Ja, det får ni ha. Ut i den friska luften. Så ses vi nästa fredag. Eller hörs? Det gör vi. Ja, ha det bra.
Hej då. Hej då.